Hallå där! Här bakom mig så står ett program och jobbar som jag hittat efter 20 år och nu håller på att restaurera och ska digitalisera det. Och det är ett program som jag har fått många frågor om genom åren. Nämligen programmet från 1981 när vi första gången testade Saab 99 som begagnad. Och nu är det på G. Här har vi de olika utförandena av 99-modellen från turbomodellen och neråt. Och de olika motorerna, vi pratar om den engelska Triumph-motorn som satt på de första Saab 99 som definitivt inte höll Saab-kvalitet. Den motorn skulle aldrig ha kommit in i en Saab, men det fanns inget alternativ. Det testet kommer i det här programmet som sagt. Och där ska vi prata om VDN-märkning som idag är en självklarhet. Men då så var bilbranschen benhårt emot att VDN-märka de begagnade bilar som man sålde. Och så ska vi prata underredsbehandling och det är lika aktuellt idag tycker jag. Och redan då, 1981, så var vi konsumenter tveksamma till att underhållsbehandla bilen, att lägga ner, som man sa på den tiden, så mycket pengar på någonting. Och vad vet man vad man får för pengarna? Och så träffar vi Trafikmärta som gjorde en jätteinsats bland barn för att få dem att leva säkrare i trafiken, skulle jag vilja säga. Ja, det här programmet är alltså från 1981 och nu 2024 är det dags för ny premiär. Och här är trafikredaktionen i Falun med februari månads trafikmagasin. 35 minuter med konsumentfrågor kring bilar och trafik ska det bli. Hur är Saab 99 som begagnad bil? Ja, vi har konsumentgranskat den och har svaren. Är det någon idé att lära femåringar trafikvett? Reportage från Unik verksamhet som lär barnen överleva i trafiken. Dig och mig. Här går man på vita sträckor. Konsumentverk och regering vill ge oss bättre skydd vid köp av begagnad bil. Men bilbranschen säger nej till VDN-märkning av begagnade bilar. Ja, det är några av rubrikerna i det här programmet, men mycket annat ska vi också ta upp. Och vi börjar med att ställa den här frågan. Är det onödigt att rostskydda sin bil? Ja, fortfarande 1981 så anser en del av de svenska bilägarna faktiskt att rostskydd det är något helt onödigt. Det visar en undersökning bland 11 000 bilister som Konsumentverket kommer att presentera i vår. Men vad beror då den här negativa inställningen på? Ja, många svarar helt väntat att det är dyrt att rostskydda bilen. Och dessutom så vet konsumenten väldigt lite vad han eller hon får för pengarna. För att få svar på det här så har vi besökt ett rostskyddsföretag och följt en behandling. Behandlingen inleds med att bilens underrede tvättas ordentligt. Det är viktigt att bilen blir helt ren. Tvätten sker med hett vatten under högt tryck, 80-90 grader och 100 kilo. På det här viset får man bort all smuts och beläggningar som exempelvis löst sittande rostskyddsmassa. Och det räcker alltså med vanligt vatten. Det behövs inga lösningsmedel. Nej, lösningsmedel kan man naturligtvis använda i vissa fall. Nackdelen med det är att man får in lösningsmedlet i fogar och skarvar på underredet och det ligger det som löser rostskyddsmedel och det är inte lyckat. Nästa steg är att bilen torkas ordentligt. Bilen får stå varmt över natten och så använder man en sån här chassitork. Risken är annars om det ligger fukt kvar i balkar och på underredet att man kapslar in fukten. Och fukten går ju sen aldrig ut genom rostskyddsprodukten utan den går ju då genom plåten ut. Och det finns ju skrämmande exempel på just de fallerna. Och då rostar det snabbt och då går det fort. Nu kommer förberedelserna för själva besprutningen.
Man gör bland annat som här hål i dörrar och in till hålrum som man kommer åt att spruta in rostskyddsmedlet. Man gör också en besiktning av bilen för att se om det finns rostangrepp. Då används bland annat ett sånt här fiberskåp för att se om det finns rost i bilens slutna hålrum. Sen upprättas ett sånt här besiktningsprotokoll. Skulle det vara svårare rostangrepp som rostskyddsmedlet inte kan lösa upp så tar man i det här läget kontakt med bilägaren för att höra hur man ska göra. Och nu är det dags för själva besprutningen. Ja, när vi har sett då att en bil som är hel och fin och vi bedömer att den är värd att behandla, då går vi in och gör rostskyddsoperationen. Då går ni efter ett sånt här besprutningsschema? Det gör vi. Vi har särskilda sprutscheman för varje bilmodell som finns. Och det här kortet säger mig precis allting om den här bilen. Visar slutna hålrum, visar förstärkningsbalkar, visar hela bilkonstruktionen och särskilt de utsatta ställen som vi vet att det rostar. Och de behöver vi komma in i så att det inte uppstår några skador där. Vi har symboler till exempel här som ligger upp till, visar vilka verktyg vi ska använda. Vi har symboler för håltagning. Vi har symboler för de tjocka produkterna, vilka verktyg vi använder där. Vi har situationsbilder här som vi ser i motorrummet. Stötdämparinfästningarna fram till exempel. A-stolpen, alltså den stolpe som ligger här, ser vi uppdelad i tre fack till exempel. Då är det viktigt att vi kommer in i alla tre facken, alltså inte missar någonting där. Och så vidare ser det ut. Och så här går själva behandlingen till. Först sprutar man en tunn vätska. Det är den som är den rostskyddande vätskan. Och sen förseglar man den tunna vätskan med en tjockare. Här ser vi hur man sprutar ett underrede. Här är det den tunna rostskyddande vätskan först. Och här förseglas den med en tjockare vätska. Och nu är bilen alltså rostskyddad. Ja. Det här låter enkelt, men när vi har gjort de här operationerna, då är den rostskyddad. Ja. En riktigt utförd rostskyddsbehandling är en noggrann procedur som alltid anpassas till just den bilmodell som ska behandlas. Men trots att vi rostskyddar våra bilar så rostar de. På marknaden finns det tre rostskyddskedjor. Det är Astradinol med tuff kåtmetoden, det är Valvoline med tektyl och Mercasol. Till de flesta bilar som säljs idag så finns det också rostskyddsgarantier i någon form. De går ut på att ägaren ska göra en eller flera behandlingar och får då ersättning för eventuella rostskador under 6 eller 9 år. På Astradinol vill man inte lämna ut hur många fall per år där behandlade bilar ändå har rostat och där ägaren fått eller inte fått ersättning. På Valvoline betalade man i fjol ut 6 miljoner kronor i ersättning, men där är man ändå oroade över att bilarna rostar trots rostskydd. Bilar som är 3-4 år gamla kommer ofta in med allvarliga rostangrepp som utan garantin skulle kosta bilägarna åtskilliga tusentals kronor. Men ett krav för att man ska få ersättning är att plåten är genomrostad och att rosten kommer från insidan, där det alltså skulle ha funnits rostskydd. Om det som här finns en kromlist och det börjat rosta där den sitter fäst i plåten, ja, då blir det inte ett öre i ersättning. Det här är ett undantag. Rosten kommer inte inifrån, anser rostskyddarna. Och dörrarnas nederkant, det är ett annat ställe där åtskilliga bilägare blivit besvikna på rostskyddsgarantin. För om det som här har bildats fukt och börjat rosta under en gummilist, ja, då är chansen liten till ersättning. För om inte gummilisten hade funnits, då hade det inte börjat rosta där heller, säger skadereglerarna. Rostskyddsgarantin har alltså viktiga undantag som många inte känner till. Men i de fall där garantin gäller, ja, där ersätts reparation och lackering utan självrisk. Vanligast är det med rost i framskärmarna.
I 6 fall av 10 så är det där rostangreppen kommer. Och förklaringen, den ser vi här. Under skärmen så har det samlats sand och smuts och fukt. Det är en fin grogrund för rost det här. Men de här problemen kan man lösa genom att montera innerskärmar av plast eller aluminium för ett par hundralappar. Sprutet från hjulen kommer nu inte åt de rostkänsliga partierna. I Finland har rosten i framskärmarna nästan försvunnit sedan det blev vanligt med innerskärmar. Och också hos oss blir det allt vanligare med innerskärmar och vi kan räkna med att rostproblemen i framskärmen kommer att avta. Mellan 600 kronor och 1000 lappen kostar en rostskyddsbehandling. Köper man en begagnad bil, ja då är det idé att kolla att den förre ägaren verkligen har följt rostskyddsprogrammet. För om så inte är fallet, då gäller inte garantin helt enkelt. Och bilen bör i sådana fall också rimligtvis ha ett lägre pris. Och det är många av oss som fuskar med rostskyddsbehandlingarna. Vi vet från Konsumentverkets undersökning att det bara är 1 av 4 som följer rostskyddsprogrammen. Men är det ändå inte fel, Christer, när det är konsumenten som måste lägga ner 1000 lappar på att rostskydda en bil? Bör inte fabrikanten se till det? Jo, det håller jag helt med dig om. Det är ju inget problem. Man kan ju göra bilkarosser i rostfri plåt eller galvaniserad kanske och använda vissa detaljer av gummi eller blandningar av gummi och plast så man slipper rost helt. Men som du vet så är bilfabrikanterna inte speciellt intresserade av att göra långlivsbilar. Det är ju bättre att få sälja vagnar med ganska jämna mellanrum istället för att ha långa intervaller på köpen. Och det är väl där anledningen till att det rostar ligger. Men man kan alltså göra bilar som inte rostar? Ja, definitivt. Men det är klart de blir dyrare. Och det är väl det som många bilfabrikanter lägger sig bakom. Det blir dyrare och därmed så vill man inte göra det. Men som konsumenter har vi ju inget alternativ. Vi kanske skulle köpa en dyrare bil om den inte rostar. Tack för det, Christer. Hur blir man en bra trafikant? Ja, grunden den läggs i tidig ålder och kanske är det just därför som skolan ofta kritiseras för att trafikundervisningen kommer i skymundan. Mycket anses idag viktigare på schemat än det grundläggande att lära barnen att överleva i trafiken. Men i en kommun som vi känner till, i Falun, ja där tar man trafiken och barnen på allvar och sedan 8 år tillbaks har förskolan en speciell trafiklärare. Vi tyckte det här lät spännande. Och vi åkte ut till förskolan i Buskbo i Sundbo. Igen den här gubben. Ja. Här går man, ja. Ska vi ta och börja sjunga om honom? Ja. Det gör vi. Men nu hjälper ni mig riktigt ordentligt, va? Ja. Mm. Du känner väl herr Gårman, herr Gårman känner dig. På blåa skylten står han och visar dig och mig. Herr Gårman, på vita sträcken får man. Här men inte där, tut tut. Här men inte där, tut tut. Herr Gårman, på vita sträcken får man. På vita sträcken får man. Här tut tut, här går man. Ja, det där gick ju fint, va? Men nu var det länge sedan vi träffats, va? Ja. Ända sedan långt före jul. Ja. Men kommer ni ihåg då vad vi pratade om när vi träffades sist? Reflexer. Reflexer, ja. Här har jag en reflex. Hur skulle reflexerna sitta? Högt eller lågt? Lågt. Lågt först och främst. Ja, varför det då? Bilen ska ja, just det. Men vad är det som är ännu bättre att, som barnen kan ha? Det är bra att de har reflexer på kläderna. Ja, som är fastsydda, som är bra band. Det har jag på min röda jacka som jag har med mig. Ja. De trasslar ju inte in sig i varandra, va? Ja, det på ett ben av mina röda byxor. Förut var det på båda benen, men ett där ramlade av. Jaså. Det där måste man byta ibland. Om man har tvättat kläderna många gånger, då måste man nog byta band. För att då lyser de inte lika fint sen. Ska vi ta och sjunga reflexvisan förresten? Det gör vi också. Blinka, blinka min reflex på min jacka.
blinka byxopjäs. Blinka, blinka så chauffören märker att jag går framför. Blinka, blinka min reflex på min jacka, byx och pjäx. Bravo! En gång så sa jag till pappa, kan du inte ut och cykla på vägen idag? Jag cyklar på min trehjuling och du cyklar på den vanliga cykeln och David åker på sin leksakshäst. Men, och då sa pappa, ja visst kan vi göra det. Fast det var jättesvårt att cykla på min trehjuling. Ja, det förstår jag. Ja. Inte cyklar ni på väg, stora vägen då eller? Nej, på lilla vägen upp till Arne. Jaha. Mm. Kan ni gissa vad de här handlar om idag som mamma och pappa ska ha? Ja, men vad har vi pratat om just idag? Ja, och om både på sommaren och vintern, va? Och det kom vi överens om att det skulle vara långt ifrån där bilarna åker. Och så handlar det om vintertrafiken också. Att man måste vara extra försiktig då när det är halt och mycket snö. Varför ska mamma och pappa få dem här? Just det, för de får såna här varje gång ni kommer hem så de får veta vad vi har pratat om den gången jag var här, va? Så ni kan hjälpas åt sen. De barn vi såg det tillsammans med här, de var 5 och 6 år gamla. Är det rätt ålder eller kan man börja tidigare med trafikundervisning? Ja, man kan nog börja redan i 3-årsåldern. Men då ska det ske hemma tillsammans med föräldrarna. I lugn och ro alltså. Och absolut utan skrämseltaktik. Det här var alltså förstadiet, men vad händer sen när barnen kommer in på lågstadiet då? Är det inte risk att trafikutbildningen drunknar i allt annat som är så viktigt? Och det är väl det som är det värsta, att det är, jag tror inte att det följs upp på samma sätt som vi har arbetat nu. För att ja, de ordinarie lärarna, de har så många ämnen så att jag tror inte att de hinner med och intresserar sig lika mycket för alla ämnen. Så någonting måste ju komma i bakgrunden. Barnen vi har sett här, de är ju väldigt positiva och så. Hur är det när de kommer upp i lågstadiet? Mm. De blir gärna lite tuffa så fort de kommer upp i skolåldern alltså. Och det är väl det som är det värsta alltså, för att då sätter de ju nästan en ära i och göra så fel som möjligt istället. Så det påverkar dem i trafiken, menar du? Ja, visst gör det det. Men är det skolans sak eller är det föräldrarnas sak att svara för det här, tycker du? Jag tycker ju absolut att det är en gemensam sak. Vi jobbar ju för ett gemensamt mål alltså. Fungerar det så i praktiken också? Nej, det gör det faktiskt inte tyvärr. För att barnen, de är positiva till det här och de är jätteduktiga och vill jag göra så rätt och riktigt som möjligt. Men, och de vuxna, de vet också hur man ska göra, men de säger en sak och gör en annan. Du har hållit på med det här i 8 år och har alltså väldigt mycket erfarenhet. De första eleverna nu hade, de är uppe i högstadiet nu. Kan man också påvisa att det här arbetet har burit någon frukt? Blir de bättre trafikanter? Ja, det tycker jag nog. Och polisen som vi också samarbetar med, för de är ju ut en gång, ja sista gången barna går och liksom förhör dem lite grann och sådär. Och de ser ju i all synnerhet när de kommer ut i de högre klasserna att det är en väsentlig skillnad på de barn han kanske träffar redan i förskoleåldern. Falun är en av de få kommunerna som har den här formen av trafikundervisning. Är det här någonting att satsa på för fler kommuner, tycker du? Ja, jag tycker att det här fungerar jättebra. Nära 1 005 och 6-åringar i Falu kommun får den här formen av trafikundervisning varje år. Och trots att kommunen nu måste pruta i sin budget så kommer i alla fall trafikskolan att vara kvar. För många barn, 3- och 4-åringar, är det här första kontakten med trafiken. NTF:s Barnens Trafikklubb är ett utmärkt material för både barn och föräldrar, lättsmält och roligt.
Nära en kvarts miljon svenska barn lär sig varje år grunderna i trafiken med just NTF:s Barnens Trafikklubb. Bilens pris och skick är faktiskt viktigare än de garantier man kan få när man köper en begagnad bil. Ja, det framgår av en undersökning som har gjorts av SIFO på uppdrag av Motorbranschens Riksförbund och Bilindustriföreningen. De tillfrågade tycker att det är hela 5 gånger viktigare att få reda på bilens pris och skick än garantier. Ja, det kan vara besvärligt att köpa en begagnad bil. Men åtminstone om du reflekterar på en begagnad Saab 99 så kan vi på Trafikmagasinet kanske hjälpa till. Den här gången har vi gjort en begagnad biltest av den vagnen. Saab 99 har under hela 70-talet legat som marknadstvåa på den svenska försäljningslistan. Men jämfört med storsäljaren Volvo har Saab 99 inte sålt mer än ungefär hälften. Idag har det tillverkats dryga 530 000 av 99-modellen, varav ungefär 250 000 bilar letat sig ut på exportmarknaderna. Och det är en bra siffra, speciellt med tanke på att Saab 99 allt sedan starten för dryga 10 år sedan varit en annorlunda bil. Vagnen var för sin tid ovanligt bred och hade en rad finesser. Det här, strålkastarengörare, var en världsnyhet när det dök upp som standard på 99 från 1971. Stötfångare som gör skäl för namnet är man fortfarande ganska ensam om, och backar man som här mot en stolpe så återtar stötfångaren sin form. Under den breda huven som av säkerhetsskäl öppnas framåt hittade man för den tiden en ganska avancerad motor. Det var en fyrcylindrig radmotor med enkel överliggande kamaxel. Effekten var 80 hästkrafter. Motorn hade utvecklats genom ett samarbete mellan Saab och Triumph i England som också tillverkade motorn. Den engelska motorn gav Saab en mängd problem både vad det gäller motorhaverier och svår service. På 1973 års modell infördes därför i 99 en svensk tillverkad 2-liters motor, och med den motorn räddade Saab sitt rykte. För passagerarna var det väl sörjt från början med en säkerhetsbur runt passagerarutrymmet. Meningen var att deformationszonerna fram och bak skulle ta upp krafterna vid en krock och därmed skydda passagerarna. Bagageutrymmet i de första modellerna hade en konventionell lucka med hög bakkant som försvårade ilastning. Reservhjulet satt dessutom dumt placerat och försvårade ytterligare ilastningen. 1974 presenterades den här modellen, Saab 99 Kombi Coupé. Via den stora bakluckan som gick ända ner till stötfångaren kunde kombikupén förvandlas till den verkliga laståsnan. Kombikupén kom också i femdörrars utförande. Förarmiljön var från början ganska välplanerad i Saab 99, och även om instrumentering var tydlig och klar så ändrade Saab 1972 instrumentbrädan och reglageplaneringen till det bättre. Men hela interiören var ombonad och bar klara tecken av säkerhetstänkande. Gott om bolstrade ytor, sittriktiga stolar med inbyggda nackskydd och värmesitsar samt krockbalkar i dörrarna är ett exempel på bra inre säkerhet. Men även körsäkerheten är hög. Framhjulsdriften tillsammans med en verkligt fin viktfördelning mellan fram- och bakaxel gör 99 bra på vägen. Och det är också något som de många rallyframgångarna vittnar om. Men i likhet med de flesta andra bilar är Saab 99 inte felfri. Åtskilliga ändringar har tvingats fram genom åren sedan de första serietillverkade vagnarna lämnade Trollhättan 1969. Det handlade om dåliga motorer med brustna topplockspackningar. Och av rökutvecklingen att döma när det hände så verkade det som 99 förvandlas från familjebil till ånglok. Växellådorna hade man också problem med, och låste de sig inte helt så kunde det hända att växellådsdreven hamnade långt utanför det ställe där de egentligen skulle vara. Lackproblem hade man också i mitten av 70-talet, och det var inte ovanligt att man hittade finger eller till och med hela handavtryck på sin nya Saab bara efter några månader.
En av förklaringarna var att man flyttade de grundmålade karosserna för hand vid fabriken. Och det gav salt- och fettavlagringar i grundlacken, vilket i sin tur betydde att ytlacken inte fäste. Många bilägare blir irriterade när bilen inte startar, men många Saab-ägare blev sura när deras bilar inte stannade. Problem med bromsar och högt slitage av bromsbelägg var ett Saab-bekymmer fram till slutet av 70-talet då bromssystemet radikalt förändrades. Hur står det då till med service och reparationer för Saab 99? Ja, låt oss först konstatera att 99an inte direkt är någon gör-det-själv-bil, även om bilen ganska lätt kan mäckas av den som lärt sig konstruktionen. Verkstadsservice och reservdelspriser ligger på en medelnivå. Men vissa servicejobb och reservdelar som hänger ihop med motor- och växellåda kan vara dyrare än genomsnittet. Tillgången på piratdelar är dessutom något begränsad. Hur står det då till med begagnade delar till Saab 99? Ja, när det gäller Saab 99 och begagnade reservdelar så är det för första hand lådan som säljs. Den kostar ungefär mellan 1000 och 2000 beroende på lite hur långt den har gått då. Sen gäller motorer så är det väl den här 2-liters motorn som är mest eftertraktade. Och det är väl, vi har här en som 75 års modell, 8000 mil, ligger väl ungefär på 2000 kronor. Genom åren har Saab 99 funnits i en rad olika modellvarianter. Men en modell som verkligen etsat sig fast i minnet är Saab 99 Turbo som kom 1978. Turbon gav ett bra krafttillskott och effekten på 2-litersmotorn höjdes till 145 hästkrafter. Turbovagnar har många biltillverkare tidigare haft, men Saabs sätt att låta turbon arbeta när man som bäst behöver den, exempelvis vid en snabb omkörning, var något nytt. Hur bilen rostar är inte minst viktigt för den som köper begagnat. På den här koreografteckningen kan vi se hur rosten drabbar Saab 99. Framförallt handlar det om skärmkanterna, både fram och bak. Men det gäller också att se upp med dörrarnas nederkanter samt kromlisterna runt fönstren där rosten gärna vill få fäste. 99 rostar inte alls lika mycket i framskärmarna som de flesta andra bilar. Och det beror på att bilen redan i sin konstruktion har en slags innerskärm som hindrar smuts och fukt att tränga upp till rostkänsliga ställen. Men rost blir det under kromlisten vid skärmkanten. Tar man bort listen är det mycket vanligt att rosten fått fäste under listen. Hur är det då att sälja Saab 99 som begagnad bil? Först har vi låtit en bilhandlare som inte säljer Saab som ny att svara. Ja, för de firmer som är specialiserade på Saab-bilar så är det ganska lätt. Det låter nästan som det skulle vara en specialbil, kanske en entusiastbil rent av. Ja, det får man väl säga att Saab-bilen är. Den vänder sig till de köpare som tycker om de egenskaper bilen har. Och vad säger då bilhandlaren som säljer nya Saab om den begagnade 99? Ja, vi upplever det så idag att det är nog mycket lättare att sälja en ny bil än en begagnad tyvärr. Betyder det att ni får förstorade begagnade lager ni som är nybilshandlare? Jag kan tänka till exempel på automatlådor utav färskare årsmodeller där vi har ett för stort lager. Så att där finns det möjligheter för en kund att göra riktiga fynd. Totalt sett är 99an trögsåld på begagnade bilmarknaden, vilket kan ge låga priser. Speciellt gäller det halvgamla automatmodeller som är mycket trögsålda. De äldre vagnarna med den engelska motorn kan vara ett vågspel att köpa även om priserna är låga. Jag låter så titta på hur prisbilden för en begagnade Saab 99 ser ut. För en 76 som har gått 8000 mil är priset ungefär 15 000. Och för en 78 med 5 000 mil på mätaren så handlar det om ungefär 26,5. För en 80 som bara gått 1500 mil så är priset cirka 37 000. En ny Saab 99 GL kostar idag 48 500 kronor. Ja, så ska vi också konstatera att medianlivslängden för en Saab 99 är 13,6 år. Och det betyder en delad sjätteplats med Citroën. I förra programmet så sa vi att Volvo 244 är den bil som lever längst på den svenska marknaden. Och bara som ett förtydligande så ska vi konstatera att det handlar om medianlivslängden. I Volvos fall är den alltså 18,7 år
Och det betyder att 50% av alla aktuella Volvo är kvar efter den tiden. Resten är skrotade. Man beräknar alltså medianlivslängden på samma sätt för bilar som man gör för människor. Om vi då tittar på hur Saab klarar sig i konkurrensen med de övriga bilarna när det gäller medianlivslängden, så ser det ut så här. Volvo 18,7 år, Mercedes 16 år, Volkswagen 14,9 år, BMW Opel 14 år och Citroën och Saab 13,6 år. Nästa gång ska vi titta på hur Volkswagen Golf är som begagnad. Ja, visst kan det vara svårt att välja begagnad bil. Det är lätt att bli lurad. Konsumentskyddet är ju inte alls detsamma som när man köper en ny bil. Därför har Konsumentverket fått regeringens uppdrag att försöka finna en form av VDN-märkning av just begagnade bilar, en reform för ökad köptrygghet. Men redan det första försöket tycks ha gått i stöpet. Anledningen är att bilhandelns branschorganisation MRF tar avstånd från VDN-märkningen. 7 bilföretag lovade Konsumentverket att ställa upp på ett försök, men redan efter en månad så hade 6 av de 7 hoppat av. Tage Lind på MRF anser att VDN-märkningen är onödig. Det är ytterligare en pålaga, säger han. Myndigheterna borde snarare minska på kraven på bilhandeln än att kräva mer i en tid när ekonomin är så pressad. Det anser alltså företrädaren för bilbranschen. Ett enda bilföretag, OK-ägda Biva i Stockholm, återstår alltså sedan de 6 andra har hoppat av. Avhopp som följde efter det centrala branschuttalandet. Men Biva tänker fortsätta med VDN-märkningen. Den ökar kundernas förtroende och är inte speciellt dyr för oss. Det säger Bivas försäljningschef Sven Sparr till Trafikmagasinet. Genom att hoppa av samarbetet med Konsumentverket så har branschen också delvis missat möjligheten att påverka utformningen av VDN-märkningen. Det är viktigt vad man har för spolarvätska på vintern. Den ska inte frysa, men den ska effektivt ta bort trafikfilm, salt och annan smet ifrån vindrutan. En stor undersökning som Trafikmagasinet gjorde i fjol avslöjade ett omfattande fusk med just spolarvätskor. Innehållet var inte det som stod på flaskorna, och det som utlovades vara koncentrat, det var ofta så utspädda vätskor att de inte gjorde mycket mer nytta än vatten. Vi har följt upp det här också i år för att se om marknaden har förbättrats. Vi valde 9 slumpvis fabrikat, eller slumpvis 9 olika fabrikat, märken som vi inte testade i fjol. Och analyserna de gjordes av Aktiebolag Kemiinformation, ett fristående konsultföretag i Stockholm. Och resultatet då? Ja, av de 9 flaskorna så var det bara 2 som var koncentrat, trots att det enligt texten på flaskorna alla skulle vara det. Det var de här båda. De återstående 7, de innehåller en varierande mängd vatten mellan 30% och 56%. I klartext betyder det här att om man köper 1 liter spolarvätska så får man bara en halv. Resten är vatten, dyrt vatten. Vätskorna är så utspädda att de bör betraktas som färdigblandade, säger våra kemister. Spär man sen ut dem enligt vad som anges på flaskorna, ja då gör de inte mycket nytta. Det här är rent skoj med andra ord. Men det ska bli ännu värre. Den här spolarvätskan ifrån Biltema, ja den är visserligen koncentrerad, men den innehåller ett lösningsmedel som inte blandar sig med vatten. Vi ska ta och titta hur det här ser ut. Här har vi spolarvätskan. Om vi sen fyller på vatten enligt vad som står på flaskan, då händer det här. Man får en ogenomskinlig mjölkaktig vätska som väl inte är det man tänker sig när det gäller att hålla rutan ren. På flaskan står det också att den här spolarvätskan är skonsam mot lacken. Fel igen, säger våra kemister. Det är mycket troligt att vätskan angriper och skadar just billacken. Och slutsatsen då? Ja, av 9 spolarvätskor som vi köpte och undersökte, 9 slumpvis utvalda fabrikat, så innehåller bara 2 det de lovar. Resten är mer eller mindre klumpiga försök att lura oss konsumenter. Ja, och så går vi över till en bilnyhet. Japaner, ja, det verkar bli allt fler av dem trots att det är försäljningskris. Men nu handlar det om Mitsubishi som ingalunda nöjer sig med sin Colt-modell som nyligen introducerades i Sverige. Redan i vår så kommer man att presentera den här vagnen. Den heter Mitsubishi Lancer
och det är en 4-dörrars bil med en 1600 kubik stor motor. Något pris har vi ännu inte fått på den här vagnen, men vi gissar att det hamnar någonstans kring 40 000. Så ska vi berätta om Tele-X-satelliten, en svensk kommunikationssatellit som kan komma att skjutas upp om 5 år. Naturligtvis ska den kunna förmedla tv-bilder, men det unika med den är att den ska fungera som förbindelse mellan åkerier i Sverige och långtradare i Europa, Afrika och Mellanöstern. På mindre än en minut kan skriftliga meddelanden skickas mellan hemmakontoret i Sverige och långtradaren. Åkerier både inom och utom landet hoppas mycket av det här systemet. Bland annat så ökar ju chaufförernas trygghet. Vi har tidigare här i Trafikmagasinet berättat om överfall, rån och svenska chaufförer som gasats medvetslösa i sina bilar i Mellanöstern. Tryggheten att på mindre än en minut få igenom skriftliga meddelanden hem kommer att ersätta de vapen vi har med oss idag i självförsvar. Jag så kommenterar en långtradarchaufför som vi har talat med. Kostnaden för den här anläggningen per bil blir runt 30 000, något man i åkerikretsar ser som en mycket billig försäkring, samtidigt som lönsamheten också antas öka ju med att långtradarna kan dirigeras var än de är någonstans. Så ska vi berätta om några som verkligen uppskattar Vägverkets saltspridare, nämligen älgarna. Så fort saltbilen passerat kommer älgarna fram och slickar i sig saltet, det berättar tittare som har hört av sig till oss. Det här har flera jaktvårdslag tagit fasta på och placerar nu ut saltstenar i skogen för att hjälpa älgarna så de slipper gå ut på vägarna för att nå det återvärda saltet. En bra idé tycker vi. Ett nytt konsumentprogram om bilar och trafik, det kan ni se om exakt en månad, den 12 mars. Tills dess, ha det så bra. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.